Hej på er kära vänner, Joel här. Välkommen till min kanal. Ja, jag vill gärna att ni addar mig på Snapchat, Joel Davison, Joel.Davison 5. Så addar ni mig på Snapchat, Joel Davison med 2 L. Ja. Så jag gör det. Så prenumerera gärna på mig på min kanal på YouTube. Och så trycker ni på ringklockan om ni vill ha notiser. Ja. Så gör det. Så det vill jag gärna att ni gör. Så jag får fler prenumeranter. Ja. Då får ni ha det så bra, gott folk. Ha det så bra. Ja. Då får ni ha en fortsatt trevlig lördag på er. Kära vänner. Ha det bra. Hej då.